David Liljesson Karlsson tillbaka från en veckas bortaturné. Hur har det varit? Jo, det var riktigt kul. Det var det. Lite ovanligt så att man är borta så en hel vecka nästan. Så nej, men det var skoj liksom. Vad säger du om resultaten? 4 poäng av 9 möjliga? Nej, men det var alltså det är väl godkänt så liksom, men Frölunda där, vi kämpade oss tillbaka och tog i alla fall en pinne där. Kunde ha gått åt båda hållen där. Men Växjö är riktigt stabil vinst där. Och sen ja, HV, de var väl snäppet vassare liksom. Men i alla fall godkänt tycker jag, och få med oss lite poäng. Innan resan så skrev du på ett nytt kontrakt med AIK. Ett ja. Tvåårigt. Berätta. Nej, det är väl inte så mycket att berätta om. Nej, jag fått äran att skriva på 2 år för AIK, så det var inget att tveka om liksom, så nej, det var kul, det var det. Vad innebär det till skillnad mot sättet du var i laget innan? Nej, jag tror inte det ändrats så mycket, jag tror jag ändå har, nej, jag plockar fortfarande puckarna och sådär, det är inget som ändras liksom bara för det liksom, men nej, men det är såklart skönt att veta att man har kontrakt och sådär och slippa leva på studiebidraget, så det, nej, men det är bara kul. Nu har Kent McDonnell anslutit och Johannes är frisk. Nu är konkurrensen minst sagt väldigt hård. Hur ser du på konkurrenssituationen? Nej, men det är inspirerande liksom. Kent, nu träffar han för första gången idag. Hur trevlig som helst liksom. Bland de ömmjukaste jag har träffat. Så det är liksom, det är bara att kämpa på. Jag har ju ändå juniorerna att spela med liksom. Så nej, men jag gör mitt bästa varje träning och får se hur det blir liksom. Du har gjort 2 mål den här säsongen. Det andra kom i den märkliga matchen mot HV71. Ja. Summera första femtedelen för personlig del av säsongen. Nej, men det börjar gå bättre och bättre tycker jag. Skapa mer och mer chanser. Fått in 2 mål. Så det känns som att jag går framåt hela tiden. Och det är kul att få utdelning liksom. Annars är det rätt frustrerande som forward liksom. Så nej, men det är som sagt, det var ju inte tanken att jag skulle spela med A-lag liksom, så nej, det är, jag är bara glad. Vad är den stora skillnaden mellan juniorspel och A-lagsspel? Det är väl att försöka hålla en jämn nivå tycker jag. Och verkligen vara bra varje match och skapa varje match. Sen är ju lägsta nivån liksom hos alla spelare som är mycket högre, alla är större och starkare och även speciellt snabbare liksom. Så det gäller att ta snabbare beslut och kan inte bara liksom, ja, hålla i pucken varje byte. Liksom. Ibland måste man nöja sig med att bara dumpa och sen åka och byta. Liksom. Så, nej, det är jämnheten som är svårast att hålla tycker jag. Du kombinerar ju också inte bara någon form av heltid som hockeyspelare men också med studier på gymnasiet. Hur fungerar det? Ja, hur fungerar det? Det fungerar väl så där tycker jag. Det är väl rätt svårt att göra det mesta själv. Liksom. Man hinner inte till skolan så mycket. Och så där. Så, men lärarna är bra. Så jag försöker plugga lite på bortaresorna. Men filmerna på datorn kan locka lite mer ibland. Och speciellt precis innan matcher gillar inte så mycket att plugga på hemma. Och så där. Men nej, man får ta lite större ansvar och mogna till sig lite och ta tag i det mer. Nu väntar Växjö som vi slog med 4-0 på bortaplan. Vad tänker du om matchen? Nej, det ska såklart bli kul och speciellt viktigt att ta 3 poäng nu när det är sista matchen innan uppehållet. Det är skön känsla och lite lättare att köra med lite hårdare passen på uppehållet när man vet att vi hade en bra avslutning. Liksom. Och det är tajt i serien också, så en vinst kan man hoppa upp ett bra snäpp. Liksom. Så, nej, jag tror på vinst imorgon.